Hallå kompisar, Boros, eller Janako, det är dags för till avsnitt av mina svettigaste matcher från för Champions. Och det här var ju faktiskt nyårshelgen, där vi alltså bokstavligen spelade Weekend League under nyårsafton. Det var svårt att få ihop sina matcher, men vi lyckades till slut. Och jag passar på också att säga ett gott nytt år till alla er där ute som kollar på mina videos. Och den här veckan skulle alltså avgöras om vi skulle få topp 100 weekly och då även topplacering i topp 100 monthly, för att låsa upp då en ikon och 44 röda informspelare. Och här får ni se hur det hela gick. Ja, oh, herregud. Ronaldo gånger 2. Messi skyldigt. Henry, era. Han är helt sjuk. Han är helt sjuk. Ha det sker. Det går inte. Det här går inte. Han är... Oh. Kom igen Alba, på tåg. Kolv i allvar. Hittar jag det. Det är så mycket. Kom igen. Skala varför. Stickar in. Den sitter. Den sitter. Sala! Fiken! I kistan! Shevchenko. Easy, easy! Men vad gör jag? Vad händer egentligen i det här spelet? Nu får det räcka alltså. Det finns till. Det finns till. Nej. Yes. Yes, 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 yes. Kom igen. Blås inte där. Alltså, jag har världens läge och så blåser en fördel. Mm.
Slarvigt. Och där får jag ingen mer chans såklart. Ja. Första förlusten. Herrera. Mkhitaryan. Är fint. Är det skjuligt att få målet? Ja. Slarv. Och så kommer Gangnam Style. Vilken kille alltså. Geten skjuligt. Ah, hur är det möjligt alltså? Hur? Men kom igen, sätt dit bollen, man är. Puh. Vi har den. Det är geten igen såklart. Alltså hans vegetarian är helt glitchad. Helt glitchad. Okej, ja, där har vi tur. Där har vi riktig tur. Han har på sig sina julklappsdräkter. En julklapp, tack så mycket. Lås av matchen. Tack så mycket. Den här killen har jag mött förut. Han är duktig igen. Härligt vägspel med min back. Fint. Ja, våran tur och ha tur. Kom igen. Du skojar med mig, jag orkar inte förlänga. Oh, ja, riktigt. Ah, kom igen, speak. Ja, du skojar med mig. Alltså, spelet. Ja, oh, straffar. Kommer troligtvis avgöra topp 100 eller inte. Mina straffar är sämst. Varför är de sämst? Inte ta dem heller. Alltså straffar, det är bara självförtroende. Det är bara självförtroende, kom igen, vi har det här. Vi vänder på det. Nej.
Varför? Det går inte. Straffarna vills inte. Vad är det här? På riktigt. Det är hands från Rijka. Det ska vara straff. Det blev alltså till slut 38 vinster som faktiskt sjukt nog inte räckte till topp 100 weekly, för det krävdes bättre skill points, och där var jag faktiskt lite besviken. Men på månadsrankningen så får vi alltså topp 34, alltså 34 plats, 190 av 200 vinster får se som klart godkänt. Och det här betyder alltså att vi har säkrat ett topp 100 monthly pack, men då alltså en ikon och 44 informspelare. Och det här kommer komma på min engelska kanal i slutet på veckan, så missa inte det. Och där kan även se hur mitt lag ser ut i Weekend League, min taktik, formation och allt sånt, och även då mina bästa matcher när jag fullkomligt krossar mina motståndare, och den länken finns alltså här nedanför. Men det där var alltså allt för idag. Missa inte helgens sista avsnitt av Road to Glory, där vi alltså ska, allting ska avgöras. Vi får se alltså om vi kan gå obesegrade från division 10 till att vinna titeln i division 1. Och det kommer finnas en stor twist också som kommer göra det hela mycket, mycket svårare. Men tack för att ni kikade in, och som alltid ni vet, på återseende.